Vi ska resa tillbaka i tiden. Ja, året är 1909. Platsen är ett pampigt palats här i Stockholm. Och där bor överklassfamiljen von Hallwyl. Hallwyl. Överallt i huset så förbereder man sig för julen. Och vi ska börja med att se hur det kunde låta i köket inför julafton. Varsågod, action. Oh, doftar det gott, vill jag lova. Och det är saffransbullar, jo, jag tackar. Nej, men läskig. Undan med sig det där till härskapet, förstår han väl. Han kan ta en av de där brända som Svea misslyckades med i år. Nej, igen. Även om man säljer köket fullt med folk. Vilka är det här nu då? Ja, de bara satt här. Ja, det här är kakbuden. Är det det? Ja, de är här med julkakan. Aha. Som grevet har beställt från Schweiz. Eskil, kanske kan vara snäll att ta med dig upp. Ja, ja, visst. Det ska ordnas det också. Vi skulle kanske kunna visa er runt lite. Nu när vi ändå är här, tänker jag. Men det kan Eskil göra. Visa dem runt lite så jag får se. Ja. Salongerna. Ja, ja, ni kan väl få se serveringsrummet. Jag ska ju ändå dit upp med paketet. Så. Men passa på att titta på köket nu medan ni sitter här. Sånt här kök ser man inte överallt. Mamsell är ju så stolt över det här. Så. Kakel från golv till tak. Har ni sett vad jag har där borta? Titta där. Eskil, visa där. Ja. Diskbänken. Ja, visst. Mm. Så har jag rinnande varmt och kallt vatten, ja, där borta också. Ja, det underlättar för köksandelen att vi ska diska. Ja, vilket fint kök det är. Hej på er. God morgon, Annika Williams och Samuel Norby. Hej. God morgon. God morgon. Det här är alltså så fint det blir på 1909-talet. Vi är i ett av de 40 rummen på Hallwylska palatset. Och här bodde de alltså en av de rikaste familjerna på den tiden, eller hur? Ni får berätta, ta oss med till er tid, 1909. Vilka var Walter och Wilhelmina? Wilhelmina von Hallwyl, om vi börjar med damerna först då, ja, så var hon museets grundare. Hon var samlare av konst och antikviteter och hon var den som bestämde att huset här skulle visas som ett museum i framtiden, och det hade hon bestämt mer eller mindre när hon flyttade in här. Paul Donner känner redan sådär att ja, mitt hem, det ska bli museum minsann. Mm. Vem var Walter då? Ja, Walter var en schweizisk adelsman som kom hit för att gifta sig med Wilhelmina. De träffades i Tyskland, gifte 1865, så han stod liksom för anorna och Wilhelmina Kempe för pengarna, kan man säga. Ja, och så att pengar fanns det ju, men varför var det intressant att göra museum av det här som då Wilhelmina ville? Jo, till att börja med så var hon ju samlare. Hon hade fantastiska samlingar med konst och antikviteter. Men när de har bott här i några år och hon har den här museetanken klar för sig, så inser hon att det kommer bli ett ännu mer intressant museum i framtiden om man bevarar hela huset som ett museum. Med alla de vardags miljöer som finns här, köket, badrum, toaletter och så vidare. Men även också vardagsföremålen. Hon bestämde att även de skulle dokumenteras lika noggrant som konstföremålen. Och det var helt unikt att samtidsdokumentera. Och det blir väldigt mycket, för att det är 2000 kvadratmeter. När man tittar runt här så är det så fint med alla de här små detaljerna. Och det är sockerpressen, eller ja, så heter det säkert inte, men sockerhackaren i alla fall. Och nu har ni kört den här jul i palatset i 14 år. Så man förstår att det börjar bli en jultradition att uppskatta så många. Vad vill ni dela med er av? Varför gör ni det? Ja, men jag tror det här är ett lite lättsamt sätt att visa upp historien på, liksom levande historia. Det är många som uppskattar den här formen också, har vi ju märkt. För det är år efter år att folk kommer och vill se just vid jul. Det har blivit lite som en tradition faktiskt. Vad hoppas ni att de tar med sig härifrån då? Ja, en trevlig stund och en stämningsfull känsla, ett intryck av den här tiden. Och att man lär sig någonting samtidigt, för det är lite fakta insprängt i de här dramavisningarna. Och det är väl det bästa sättet att kombinera det. Både fint och trevligt och ja, fakta helt enkelt. Ja. Och ni är så fina. Det är lite Downton Abbey-känsla av det hela. Om man tittar runt lite mer, man ser verkligen att julen har kommit hit. Det är julgranen och äkta jul, eller ljus. Så det är tur att det är den här branddagen idag, att man testar sina brandsläckare så att det inte blir några konstigheter där hemma. Det är ingen dålig bostad som nu har blivit lägenheten. 40 rummare på typ 2000 kvadratmeter. Och här bodde en av de mest förmögna familjerna då i början på 1900-talet. Och just nu så pågår visningarna Jul i palatset. Så vi tar oss in
i matsalen. Och jag blev så glad, för man ser ju att även då så hade de julgranen. Man vore en jul utan julgran. God morgon igen, Annika Williams. God morgon. Ja, jag står här och beundrar julgranen. För julgranen hade ju en central roll även då i julfirandet. Mm. Och det var faktiskt här i senare delen av 1800-talet som julgranen blir så stor. Och det är inte längre en bordsgran. Och här i det här huset så var det Wilhelmina von Hallwyl själv som gick på morgonen till Norrmalmstorg och valde ut sin julgran. Det var sista sekunden. Det var det, men så var det. Det var inte så långt innan på den här tiden. Utan sen på julaftonsmorgonen när de hade valt ut granen så fick granbuden bära hem julgranen. Och då var det viktigt att den skulle bäras in med toppen först. Och det här hade ju förstås sin förklaring i att Wilhelmina von Hallwyl, hon var vidskeplig. Mm. För när granen skulle ut sen, då skulle den bäras med rotänden först. Och då fick inget pynt eller ljusdropp vara kvar. Det är viktigt. Och två saker som skiljer sig markant från idag, det är ju, här hade de äkta ljus. Känns ju lite för brandfarligt. Men sen så också är det inga paket under julgranen. Nej, och det var ju gängse annars att man hade julklappsutdelning vid granen. Men Walter och Wilhelmina von Hallwyl, alltså för härskapet, de hade sin julklappsutdelning i en annan salong, i vardagssalongen. Medan tjänstefolket, de fick sina julpresenter här vid julgranen. Och vi ser här på bordet hur det kunde se ut. Tjänstefolket, de fick då julgotter och det var marsipangris. Julgotter är då julgodis. Julgodis ska jag förtydliga, absolut. Och sen var det en 100-kronorssedel också och den manliga betjäningen. Fick en flaska punch. Men, och det var ingen kalanka på den tiden utan då var det högläsning. Ja, Walter och Wilhelmina von Hallwyl och deras gäster, de samlade sig med att Walter von Hallwyl läste en stund ur Stunden der Andakt som var en tysk andaktsbok. Spännande, undrar vad barnen tyckte om det. Men det lämnar vi. Och sen så koncentrerar vi oss på maten, för att det är ju centralt på julafton. Vilka var favoriterna? Ja, det vi ser här nu, det här är ju uppdukat här i matsalen för en julsupé. För julmiddagen, den är redan avklarad. Så det här är senare på kvällen? Det här är klockan 9 på kvällen. Då var det julsupé och då var det vid det här stora bordet här satt herrarna. Och vid det mindre bordet där borta, där var det dukat för damerna. Vad tråkigt att de inte fick dela bord. Ja, det var så vid julsupén, inte vid julmiddagen. Men damerna, de fick serverat av betjänterna då. Vi ser ju en betjäntuniform där vid damernas bord som... Men snabbt, som då, vad är det för rätter som var favoriterna? Då ser vi på julsupén, då hade man julskinka, gädda. Det här ska vara jul... Det här är då lutfisken. Ja, det ser man. Och sen är det julgröten hade man också vid julsupén och där hade man en grötdocka i gröten istället för mandel. Och sen, den här var viktig, det var smörtårtan och nu ligger den i paketet här. Ja. Lite mumsig efter. Tack så mycket Annika. Vill man veta mer om familjen von Hallwyl så får man helt enkelt besöka jul i palatset som ju visas hela vägen fram till 10 januari. Tack snälla, Tilde och Peter. Varsågoda. Tack så mycket, Maria. En bra avslutningsgädda, det är aldrig fel.